pluggit online. Och del 3 i den här fantastiskt populära serien om potensberäkningar. Jag tänkte visa lite grann hur man kan skriva om flera potenser och istället skriva om det som en enda potens. Alltså ska inte räkna ut vad det blir utan göra om det till en enda potens. En förenkling alltså. Kikar vi på de här uttrycken så har vi två stycken exempel här där vi ska multiplicera potenser med varandra. Och jag ska säga det att det här gäller endast när det är potenser med samma bas. Som här har vi tvåor, fyror, treor och tvåor. Där det ska vara samma bas, då kan jag använda de här potenslagarna som jag ska visa nu. Och tittar vi på vad det här betyder. 3 upphöjt till 3 gånger 3 upphöjt till 2. Så betyder ju det 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Här har vi alltså 5 stycken treor. Som vi multiplicerar med varandra. Och det kan jag skriva om som potensen 3 upphöjt till 5. Alltså gjort om 2 potenser till en potens. Här nere har vi 3 potenser gånger varandra. Och vi har 2 upphöjt till 3, 2 upphöjt till 4. Men hallå, tänker de, det där är ingen potens. Men släng hit en etta, det är en tvåa, va? Så får jag det till potens också. Och så kikar jag vad det här betyder då. Det betyder ju 2 gånger 2 gånger 2. Här blir mycket 2 va? 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Då var jag på den 2 upphöjt till 4 va? Och så sen har jag en ensam tvåa på slutet där. Och så räknar jag ihop det här. Så får jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken tvåor. Och det kan jag skriva om som 2 upphöjt till 8. Aha, tänker någon där nu hemma. Det finns ju en genväg här. Det finns ju faktiskt något som heter potenslagar och räkneregler. Kikar man här så vart det 3 upphöjt till 5. Lägger jag ihop de där exponenterna, 3 och 2, så får jag den 5 va? Lägger ihop 3:an, 4:an och 1:an så får jag den 8:an. Så det får man alltså göra. När jag multiplicerar två potenser med varann så kan jag addera, alltså lägga ihop exponenterna och få dem här. Men det är jättebra att veta var det kommer ifrån. Det kommer ifrån det här egentligen. Så efter ett tag då kan ni skippa det här steget och så kör den här förenklingsvarianten på en gång. Om det är division då, ska vi kika oss ut då. 4 upphöjt till 3. Det är 4 gånger 4 gånger 4. Och 4 upphöjt till 2 är 4 gånger 4. Så. Okej. Okay. Kika här nu här nere. 4 gånger 4. 16 va? 4 gånger 4 här uppe. Om jag tar två stycken gånger varandra så blir det också 16. Och 16 delat med 16 är 1. Man ser att jag kan förkorta bort 2 4 uppe där och 2 4 där nere. Eftersom 16 delat med 16 blir 1. Och ett gånger någonting, det förändrar ju ingenting, så den kan jag faktiskt bortse från det här fallet. Kvar nu så har jag bara en enda 4 där va. Så svaret i det här fallet blir 4. Och vill jag ha det som en potens så kan jag skriva 4 upphöjt till 1 då. Här nere så har vi ett gäng 2-or. Och 5 stycken 2-or. Sådär va. Och en ensam 2 här nere. Jag slänger hit en etta där också så får jag som en potens va? Om det inte står någonting. Och så tänker jag så här. Jag tar en 2 där, en 2 där. 2 delat med 2, det är 1. Jag kan förkorta bort dem eftersom 1 gånger det här hela uttrycket förändrar ju ingenting. Så bort med 2 tvåor där, kvar. Så får jag 4 stycken tvåor. Alltså 2 upphöjt till 4. Finns det någon regel här? Här borta hade vi den här regeln att vi kunde lägga ihop exponenterna. Jo, här ska vi inte lägga ihop dem utan här får vi ta 3 minus 2 blir 1. 5 minus 1 blir 4 va? Så där har vi alltså potenslagarna. Jättesmidigt. Men är ni osäker så ställ upp vad det egentligen betyder. Då får ni fram potensen. Annars använder ni de här potenslagarna. Tack så mycket.